känns jätteroligt att vara här i alla fall. Som sagt, vi kör. FN har ju formulerat ett hållbarhetsmål som ska vara uppnådda till 2030. Och till de här hållbarhetsmålen är ju bland annat vår förmåga att ta oss fram i transportsystemet. Vi ser ju att en samverkan är ett jätteviktigt fokus för att just få till det här målet. Bland annat så handlar det om att förbättra trafiksäkerheten. Sen så särskilt genom att bygga ut kollektivtrafiken med särskild uppmärksamhet på behoven hos människor i utsatta situationer, kvinnor, barn, personer med funktionsnedsättning och äldre. Det man kan säga är ju att genom att man gör det bättre för personer med funktionsnedsättning så gör vi det bättre för alla. Ska vi se här. Den nya inriktningen för arbetet där bland annat fokus ligger på principen om universell design. Det borde ju innebära att vi inte ska ha speciella särlösningar utan det ska funka för merparten av resenärerna. Och som sagt, alla tjänar på. Vi har ju försökt att identifiera vad Trafikverket behöver göra nu. Och det är att fortsätta att åtgärda brister i infrastrukturen. Det är att göra rätt från början och inte alltid behöva gå tillbaka efter. Utan se till att göra rätt från början. Vi planerar och utvecklar transportsystemet. Vi tar hänsyn till personer med funktionsnedsatt i digitaliseringsarbetet. Det är mycket med digitalisering på gång i både samhället och inom Trafikverket. Vi ska göra information och kommunikation tillgänglig för alla. Sen ska vi även vara beredda att bistå i utredning om styrning och uppföljning och vara beredda att bistå i uppdrag till Myndigheten för delaktighet och Trafikanalys och Boverket. Som jobbar mycket. I regeringens proposition Nationellt mål och inriktning för funktionshinderspolitiken och även i infrastrukturpropositionen så skriver regeringen att en fortsatt anpassning av stationer och hållplatser är en viktig del i arbetet för att hela transportsystemet ska vara tillgängligt för personer med funktionsnedsättning. Och det är vår utgångspunkt i det hela. Vi kommer över till nationella planen. Nationella trafikslagsövergripande planen har kommit ut och det gäller då perioden 2018 till 2029. Under den här planperioden så bedöms cirka 70 stationer och cirka 800 busshållplatser återstå att åtgärda. Och det innebär då att det här förslaget innebär att de här ska åtgärdas, kommer göras tillgängliga för personer med funktionsnedsättning. Och för att man själv ska kunna nyttja dem utan stöd. Det innebär också att cirka 80% ska kunna resa med tåg under förutsättning att alla övriga aktörer också gör sin del. Som bland annat anpassning av fordon och infrastruktur. Länken är ju inte starkare än den svagaste länk, helt enkelt. I det här så finns det till och med ett preciserat åtgärdsområde som heter tillgänglighet för alla. Ni ser det ganska smått här. Där åtgärderna syftar till att anpassa stationer, busshållplatser, bryggor. Det finns ju även en del bryggor som Trafikverket har att göra med. Vid färgerna till exempel. Och rastplatser. Och ni ser det, exempel på åtgärder, ledstråk, ramper, ombyggnad av befintliga plattformar och i anslutning till stationer och busshållplatser. Det här åtgärdandet bygger på att det enligt lagen om kollektivtrafik så ska de regionala kollektivtrafikmyndigheterna, Bianca kommer här senare idag, att de i trafikförsörjningsprogrammet ska fastställa mål för den regionala kollektivtrafiken. Och i programmen ska myndigheten även peka ut de bytespunkter och de linjer som ska vara fullt tillgängliga för alla resenärer. Kravet på genomförande av åtgärder finns ju i såväl EU-nivå som i svensk lagstiftning. Och
kraven innebär ju som sagt att stationer och bytespunkter, hållplatser, behöver anpassas. Så vem ansvarar för åtgärderna? Trafikverket, vi ska ju genomföra det på det statliga vägnätet. RKM, regionala kollektivtrafikmyndigheten, ska peka ut var åtgärderna behövs mest. Sedan finns det även möjlighet för kommuner att söka statsbidrag för kollektivtrafikåtgärder. Inom det här arbetet finns det även ett projekt, alltså parallellt med det arbetet finns ett projekt som heter Stationer för alla. Och där ska man i utgångspunkt med en stationshandbok som finns åtgärda bland annat ledstråk, belysning. Ni ser bättre belysning, taktila spårnummerskyltar, kontrastmarkeringar på glaspartier. Det är väldigt många olika punkter som man då tittar på. Och för att göra det bättre. Vi kan säga att i Västerbotten så kommer Vännäs att färdigställas 2019. Och Vindeln är planerat att genomföras 2022, liksom Jörn 2023. Inom det här arbetet har vi också något som heter Rådet för tillgänglighet och användbarhet för personer med funktionsnedsättning. Där vår regionchef Helena Eriksson är den som leder det här. Ni ser att det finns en hel mängd olika intressenter i det här som sitter med. Och där är det ju ett samarbetsorgan för Trafikverket och funktionshinderrörelsen. Där även de regionala kollektivtrafikmyndigheterna deltar. Och nu pratar jag både Västerbotten och Botten. Rådet finns motsvarande på nationellt plan också. Med den här motsvarigheten i vår region. Och i vår region har det varit mycket aktiva medlemmar. Och där är just samverkan ett ledord. Det här rådet i regionen har ett mötesfrekvens på 2 gånger per år. Och syftet är ju då att skapa förutsättningar för att hela redskan ska fungera. Man har bland annat haft testresenärsprojekt tillsammans med RKM här i Västerbotten. För att se hur resorna fungerar helt enkelt. Jag återkommer till det. Och där var även bussbolag, arbetsterapeuter och brukare har alltså testat bussar. Sen har vi även någonting som heter Hela resenkonferenser som har pågått ett antal år. Återkommer också till det. Här är Anders. Vi har faktiskt fått tillåtelse att använda den här bilden. Enligt Mats har vi fått tillåtelse att använda den här bilden med tanke på GDPR som nu kommer. Här var testresenärsprojekt. Eller testresenärsresor som sagt som gjordes inom ramen för detta rådet. Där man såg hur det gick att åka mellan Umeå och Holmsund bland annat. Och där kan man ju också se hur det ena fungerar, det andra fungerar inte. Det hjälper inte att bussarna kanske är tillgängliga ifall man inte vet hur tekniken fungerar. Så att det är både och där. Det står väldigt smått här. Jag kan läsa vad det står. Testresorna fortsätter. Att åka till Säva gick bra, men inte hem. Till Holmsund var det tvärtom. Det finns liftar i bussarna med kunskapen att handha dem behöver förbättras och ibland kanske inte fungera heller. Men vi kämpar oförtrutet vidare och visst är det trevligt när man hittar så här positiva chaufförer som Jeanette som inte ger sig första taget utan tar reda på hur man ska göra. Det tycker jag är en positiv att det finns människor där ute som vill hjälpa till. Sen så har vi ett steg till vidare på det. Det man kan säga. Den här bilden kan man få symbolisera lite det här viljan som finns för att skapa bra lösningar. Det här är ju en bra tanke med ett ledstråk. Men det gäller att ledstråket når hela vägen och inte blir ett brott i någonstans. Vi kommer inte alltid ända fram. Det ska vi vara medvetna om, men vi får försöka göra det bästa. Just komma tillbaka till det här, göra rätt från början och rätta i efterhand i de fall det kan behövas. Det som
vi måste säga är ju att vi är många aktörer som det ska funka mellan. Vi har ett delat och ett gemensamt ansvar för att hela resan ska fungera. Allt ifrån biljettförsäljning, resan från hemmet, ledsagning, ombordstigning på tåg, plattformen naturligtvis, tåg eller buss som sagt, och vidare till slutdestinationen. Det som är lite knepigt är ju att det är många parter som är inblandade. Det är trafikverk, det är stationsinnehavare, det är busshållplatsansvariga, det är kommuner, det är järnhusen, det är kollektivtrafikmyndigheten, länstrafiken, enskilda bussbolag, SJ, Norrtåg, ja det kan fortsätta långt där, taxi inte minst. Och sen har vi även de som arbetar med att förskriva hjälpmedel så att vi faktiskt kan komma hela vägen. Så med det sagt så alla måste göra sin del för att helheten ska fungera och för att skapa förståelse i alla led så har det här rådet som jag nu nämnde tillsammans genomfört 4 konferenser där man lyft fram vad som behöver göras. Och det kommer genomföras fler konferenser.